Nu kommer den. Det här blir nog en först till... Nu ska jag stoppa den här. Fan, shit! Ja. Halv tolv. Okej. Halv tolv. Nej, men tio. Det får vi säga. Eller? Ska vi säga tio så är det klart. Tio. Okej. Okay. Tio. Och så när vi kan tio då. Är det en minut till tio och vi kan få typ... Du vet, jämnt antal och sista fulingen, då kör vi det. Och är det en minut över så kör vi det. Okej? Okay? Då är vi på samma roll. Men det roliga är att jag hörde Still Getting Pleasure. Fan, det är långt med en sån här. Det gjorde du någon konstig rörelse, för den där är inte snabb. Min rörelse är inte snabb. Du måste ha gjort en jättelångsam rörelse. Det var samma här kan jag säga. Nice! Get me out of it, jag vet inte vad fan. Selfie. Nej. Jag vill inte hoppa från väggen. Jag vill bara hoppa ner och hoppa upp igen. Men du sa nej, tydligen. Jag får inte göra det. Och bara klick. Tack för det. Ja. Ska det bli en perfect mot alla mina gubbar? Kul. Kul för mig. Få inte in en träff. Kul. Kul spel. Jämt. Perfect varje gång. Perfect. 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 Ja. Jävla counterpicker också. Fan, du har fuskat, Ola. Action replay, counterpicker. För fan, perfect. Ja, oh, fy fan
Ja. Kula. Och en själv. Min teleport som blev kiroken. Nej, en hemsk. Jag vet inte, jag racade deluxe för att du ägde mig med Honda. Helt ärligt ägde du mig, men jag racade och bara, åh, så mycket damage. Jag kommer ihåg det, jag vet det. Nej, prata inte om det. Påminn mig att aldrig mer spela Akuma i din Honda. Ja, Ola, nu lärde du det, okej? Okay? Aldrig mer, nej. Det enda Honda har för sig, det enda verkligen Honda har för sig, det är att han har världens, han har skjut damage, så har han. Han har inget annat för sig. Det är liksom, that's it. Och då blir jag skitsur. Fan, kör kul i fan, kör damage. Jag vet inte vad jag sa det. Nej, jaha, Honda är svår. Men det är som du säger, du har alltid sagt också. När du är en karaktär som inte jag är van vid, så vet inte vad jag ska göra. Och Honda är en sån, jag har jätteproblem med. Till och med matcher som är min fördel, så är det svårt. Nice. Åh, snyggt. Åh, kicken är funderad med mig när jag såg på Pokémon. Hurra. Alltså nästan var jag kommit till att se en smokadrom som heter Duga. Okej, han har lärt sig. Snygg backdash. Oh my god, vad snyggt. Och det, alltså... Vi har inte pratat om det här. Men jag känner att... Om du ska vinna... Alltså, du behöver inte förnera med att spotta på liket medan jag ligger nu. Utan du kan göra liksom det att, oj, jag råkar missa lite så här. Men... Du tappar fightsticken typ 5 meter från golvet. Du bara, oj, då råkar jag kasta iväg. Vad står det nu förresten? Till dig? Nej, såklart. Okej! Mr. Ante är. Mr. I don't miss a combo ever again. Fan. Skicka ut den där på balkongen. Jag vill ju köpa den, men jag kan bara köpa den om du har mitten på huvudet. 3 eller 4 eller 3. Okej.
Säger till att du går på steroider och jag tycker att det är för skit. Vad kan du? Just det, du har två våningar eller? Ja, damn. Jo, det har vi, men jag hade glömt bort ett ner eller? Var kan du sova nu då? Bort en eller övervåning? Ah, fy fan det är man, det är precis som vi gör. Fy fan, det går exakt likadant som jag. Allting är exakt likadant. Cool. Thank you.
Men det är väl på innan. Jag kan säga att det var super men det är inte ens som ett bo. Bara så du vet i alla fall. Mm-hmm. Varför ser jag någonting så här dumt?